Jag mår jättebra. Kul att få vara här på en tillställning. Nu känner vi oss väldigt nervösa och väldigt stolta över att få vara i samma rum som alla de här otroliga författarna och människorna. Mina förväntningar är att det ska bli jättekul. Och jag hoppas verkligen att de som vinner blir jätteglada. Och att de som inte kunde vinna det här året också ändå känner så här: vi kom hit och det var himla bra. Vi har läsare där ute som älskar det vi gör. Att ha en väldigt rolig kväll och ta del av alla finalisterna här och höra juryns motiveringar. Jag lyssnar jättemycket på ljudböcker. Framförallt när jag gymmar och sådana saker, då är det mycket ljudböcker som konsumeras. Men man kan göra så här skittråkiga saker som att diska till exempel också. Då kan, nu, det är tråkigt att diska, men ifall jag får lyssna på en rolig ljudbok så är det, oh, nice, nu vill jag ju diska. Jag diskar till och med lite långsammare än vad jag behöver ifall det är någon så här kapitel. Så här. Nu är det snart slut på kapitlet, jag kan diska en tallriken kanske i 5 minuter till. Ja, men det är ju en stor ära att få dela ut ett pris till någon som har gjort en insats för ljudboken. Jag lyssnar så sjukt snabbt, så att det är faktiskt ett trick som jag gillar personligen. Så att om jag gör en ljudbok någon gång, då är den 2-3 minuter. Peppad, glad och spänd. Ja, varmt, varmt välkomna hit till Storytel Awards 2022, det stora ljudbokspriset. Och här ska vi ikväll dela ut priser till några utav de allra bästa ljudböckerna från det senaste året. Och det gör vi här på Hotel At Six i Stockholm och jag heter Ami Bramme-Si. Och vi ska totalt dela ut 6 stycken priser här idag. Vi har våra jurygrupper på plats. De har fått välja vinnaren av de 3 finalisterna som ni där hemma har röstat fram. Och det är faktiskt helt sjukt hur mycket ni har röstat. 60 000 röster har kommit in. Så det är faktiskt en vinst att vara finalist här ikväll. Och jag är såklart väldigt glad över att vi befinner oss här på plats. Vi får ses, vi får vara här tillsammans med det här förväntansfulla, kanske lite nervösa gänget som sitter här inne i rummet med mig idag. Och jag ser väldigt mycket fram emot att få bjuda upp några utav er upp här på scen och ta emot de här fina priserna, Storytel Awards-priset. I publiken här har vi alltså både författare och uppläsare. För i Storytel Awards så vinner ju författaren och uppläsaren priset tillsammans. Och med det sagt så har det blivit dags att dela ut kvällens första pris. Vi börjar med en väldigt fin kategori, nämligen ungdom. Kategorin ungdom, alltså ungdomen, en tid med stor förändring, det är starka känslor. Det här är en känslosam kategori. Det porträtterar både nostalgi för oss lite äldre lyssnare och såklart mycket igenkänning för våran unga publik. I juryn där hittar vi några otroliga personer. Vi har Marcus Barbosa Ferreira, Nassim Al-Fakir och Alle Eriksson. Och man undrar ju hur det här har gått till. Har de suttit där med penna och papper och kämpat och försökt att bestämma vem som ska vinna? Eller har de suttit på teamsmöten lite stelt? Ni behöver inte undra mer. Vi har tagit reda på det. Det såg ut så här. De 3 finalisterna är väl att de har ett mörker någonstans. Och det är lite coolt att det finns det. Dels är det för att Agnes Cecilia är kanske den boken som är störst anledning till att vi har så många bibliotekarier i Sverige. Det är 2 fantasyböcker som ställs mot en klassiker. Så det är väl den stora skillnaden. För jag har verkligen bara brytt mig om ljudboken. Jag tänker att ljudboken betyder jättemycket för ungdomar idag. Jag tänker att det är ett sätt att hitta en till väg in till läsning. Jobbigt när det blir för svårt. Jo, men så ställs den mot en klassiker. En ljudbok kan vara liksom vägen in till massa saker. Jag tycker vi har en säker vinnare. Ja.
här på scenen med mig har jag Alle Eriksson som vi ju såg här i det här dramatiska reality-tv-inslaget. Alltså, man vill ju se mer, eller? Eller hur? Absolut. Kom, bli en serie. Ja, gud. Så dramatiskt. Men du, har det varit svårt att välja vem som ska vinna av de tre finalisterna? Det har varit jättesvårt. I år var det verkligen superduper svårt. Alltså, det var tre jättestarka finalister. Ska vi ta reda på. Vi börjar med att säga vilka de nominerade är och sen så ska du få sprätta kuvertet. Yes. De nominerade i kategorin ungdom är Alicia Månstjärna, fängelsedirektören och det hemliga sällskapet, författare Nils Petter Löv och uppläst av Maria Franceschi. Och Mukadej, den gyllene stenens kraft, författare Mattias Olsson, uppläst av Thomas Nordström. Och Agnes Cecilia, en sällsam historia, i bearbetning av Niklas Darke, författare Maria Gripe och uppläst av Victoria Flodström. Det har blivit dags att avslöja vem som är vinnaren. Alle, scenen är din. Vinnaren är Agnes Cecilia, en sällsam historia. Författare Maria Gripe, bearbetad av Niklas Barke, inläst av Victoria Flodström. Och här kommer en motivering. Årets vinnande bok i ungdomskategorin är inte ny, utan tvärtom en klassiker som har bearbetats för att hitta nya läsare. Ljudbilden tillsammans med Victoria Flodströms utmärkta läsning tillåter lyssnaren att kliva in i ett sällsamt universum där magisk realism blir sann och världen utanför försvinner för en stund. Med lätt hand har Niklas Darke bearbetat årets vinnare i ungdomsklassen, Agnes Cecilia, en sällsam historia. Stort grattis! Ja, stort, stort grattis till er. Vi börjar hos dig. Och så vänder vi oss så. Vad betyder det att vinna det här priset? Grattis. Tack så mycket. Jo, det betyder mycket, fast inte bara för mig. Utan också för den här boken som jag läste när jag var mycket ung. Mm. Det är väldigt roligt att Maria Gripes fina gamla bok får uppmärksamhet på det här sättet. Mm. Och så betyder det mycket för den lättlästa litteraturen. Mm. Eftersom det här är en lättläst bearbetning. Det är väldigt roligt. Mm. Kan inte du säga någonting om just det här med att den är lättläst? Hur jobbar man med den för att få den lättläst? Mm. Jag brukar säga att jag skriver ner en läsning. Man måste ju välja ett spår genom en bok, för man ska ta ner en bok det kanske blir 10-20% kvar av själva textmassan. Mm. Och då är det ganska mycket som ryker, men det är också mycket som lyfts fram eftersom man väljer ett spår så att säga. Och som uppläsare, vad skulle du säga, hur fångar man in en berättelse som Agnes Cecilia? Alltså, jag läste ju den här själv som ung. Jag är så himla glad för det här priset. Jag tycker det är jätteroligt arbete att få sätta sig in i en lättläst historia, måste jag också säga. Mm. Därför att det handlar om att ge en stämning till det som inte står också. Att skapa liv i det som inte finns kvar. Och sen också det här att få ge uppmärksamhet till den här typen av böcker. Som till exempel mitt barn som slutade läsa böcker när det slutade vara bilder i böckerna. Mm. Som bara såg den här massan av bokstäver. Och äntligen kan ta till sig den här typen av böcker. Det tycker jag är fantastiskt. Mm. Och historien är underbar. Mm. Stort grattis till er båda. En stor applåd. Kvällens första vinnare. Då får ni gå så. Ja, vad kul.
Kvällens första vinnare är korad. Men vi har faktiskt bara börjat och vi ska fortsätta med Storytel Awards. Och nästa kategori är fakta. Fakta, det är en ljudboksgenre som bara växer och växer och växer. Vilket ju kanske inte är så konstigt eftersom att vi vet mer och mer. Och i den här kategorin rymmer även självbiografier. Självbiografier är en av de mest älskade genrerna i ljudboksvärlden. Och här hittar vi ju tankeväckande idéer, inspirerande personlig utveckling och såklart starka livsöden. Och i juryn, där hittar vi också starka livsöden, höll jag på att säga, men i alla fall starka personer. Lina Thomsgård, Martin Wiklin och Göran Everdahl. Och man blir nyfiken på hur det gick till för dem. Var det lätt eller svårt? Har de kämpat? Eller var det självklart att bestämma vem som skulle vinna i kategorin fakta? Ja, jag tycker, där har vi ett problem. För det är inte fack, utan det är liksom fakta. Jag heter Martin Wiklin. Jag sitter i faktajuryn. I den här kategorin så hade ljudbokslyssnarna röstat fram väldigt många just personliga berättelser som kanske inte annars skulle kvala in traditionellt under kategorin fakta. Så det har varit en stor utmaning för oss att se hur vi ska ta ställning till det. Skönt att vi hade samma tankar. Eller? Ja, jag var lite orolig. Alltså, nu inser jag att det borde jag inte ha varit. Men är det bara jag som känner så här? Alltså, en bra faktabok är att den på något sätt sorterar upp världen. Alltså om man säger det finns olika sorters faktaböcker. Det finns sånt som är för tunna så att de känns liksom svaga. Det har varit svårt, men vi har varit också ganska överens om vad som har varit det svåra, vilket ju underlättade. Jag håller med på det sättet. När man ser det så finns det ju bara en bok att ge det till. Det var alltså vår jury för kategorin fakta. Och de nominerade är Brev till mannen, författare Bianca Kronlöf och Upplöst utav Bianca Kronlöf. Vi har Hästpojken, författare Carl Hedin och Frida Bank, uppläst utav Carl Hedin. Och vi har slutligen en tredje finalist. Hon hette Esmeralda, författare Melinda Jacobs och Minna Thunberg. Och uppläst av Filomene Grandin. Och eftersom ingen ifrån juryn hade möjlighet att vara här idag så får jag den stora äran att sprätta kuvertet. Vi ska ta reda på vem som har vunnit. Och vinnaren i kategori fakta är Hästpojken, författare Carl Hedin och Frida Bank, inläst av Carl Hedin. Stort grattis, jag ska läsa motiveringen också. Jag står där med några hästar, det är perfekt. Okej, jag kommer att få läsa motiveringen här för er nu. Hör Carl också mig? Ja, du hör. Ja, men vad bra. Man ska ändå få höra sin egen motivering. Juryn säger så här. Ljudbokslyssnarna röstade i kategorin fakta fram tre stycken personliga berättelser. Varav ingen egentligen är en faktabok i traditionell bemärkelse. Men av titlarna som juryn hade att ta ställning till så sticker en ut. En personlig berättelse och författaruppläsning med äkthet och charm. Boken förmedlar en stark, ja, obeveklig kärlek som en ung hästfrälst läsare kan känna igen sig i. En berättelse om att våga välja att vara den man är. Hästpojken. Stort grattis! Och på länk har vi alltså Carl Hedin. Carl, du hör oss. Jag hör er alldeles utmärkt. Jag blir alldeles rörd. Ja. Berätta lite grann om vart du befinner dig. Jag är just nu i Danmark här med de egentliga huvudpersonerna till min bok. Det är ju de här som står här. Lukas och Ville som jag ska tävla med. Så att
tyvärr kunde jag inte vara med idag, men jag följer ju det här ifrån istället. Ja, vi säger grattis till er alla hela vägen borta i Danmark. Vad säger du? Vad betyder det att vinna ett sånt här pris? Väldigt mycket. När jag såg vilka som hade gått till finalen så tänkte jag att nej, det här kommer inte. Det är väl vilken konkurrens liksom. Mm. Men det betyder jättemycket och det är kul att det är så många som har läst boken och även gett respons till oss. Och väldigt fin respons och sagt att den betyder väldigt mycket för dem. Mm. Så det känns jätteroligt. Jag är jätteglad. Mm. På vilket sätt har boken betytt så mycket för alla lyssnare? Att jag tror att de blir inspirerade av Carl och får följa hans resa. Men också det här att han visar så tydligt på kärleken till djuren. Att det är grunden till att han är där han är idag. Mm. Och det har vi försökt förmedla. Och vi har fått väldigt fin respons på det. Så det är jättekul. Mm. Och vad skulle du säga, Carl? Det är ju oftast hästtjejer och tjejers liksom berättelse av livet i stallet och livet med hästen. Det är ganska sällan man hör en killes perspektiv på livet i stallet. Vad tänker du att det ger till själva berättelsen, att det kommer från det hållet? Det är ju bakgrunden till att jag tackade ja till slut att göra den här boken. För jag kände mig alldeles för ung. Jag var bara inte ens 30 fylld. Och vad ska jag berätta? Och vem vill lyssna på min historia? Men så var det just en mamma som skrev till mig just om det här. Att det är väldigt vanligt att man porträtterar kvinnor. Och att det finns många manliga förebilder i sporten. Men som kanske inte berättar om den här sidan som jag berättar om i min bok. Att det var ganska tufft att vara ung hästpojke. Mm. Och det skrev till mig som jag kände att det kanske finns någonting som är värt att berätta här. Och sen så fick jag ju såklart fantastisk hjälp av Frida här till att få alla mina galna historier ner i text. Kan du inte säga någonting om själva processen med arbetet kring boken? Man blir lite nyfiken. Jag säger att det har varit galet. Det har varit galet. Väldigt många timmars intervjuer. Och vissa bitar visste ju Carl att han ville ha med i boken. Och andra har jag ställt frågor och vi har gått igenom hans olika äventyr i livet helt enkelt. Och sett vilka som skulle vara med. Så det har varit allt från att man får klumpar i magen för att det känns tufft. Och till att man sitter och skrattar som man gråter. Så det har... Ja, det har varit en väldigt härlig resa. Mm. Stort grattis, hästpojken, alltså vinnaren. Och du får gå ditåt. Vi säger tack till Carl som finns här i Danmark. Nu har det blivit dags att röra oss emot de tidiga åren. Till sagorna och till äventyren. Och till en lyssnare som kanske kan vara en av de mest kräsna. Men som också har i sig att lyssna om och om och om och om igen. När man verkligen tycker om berättelsen. Det vet alla vi som har små barn. Hur de fastnar i berättelsen när det är tillräckligt bra. Och nu ska vi alltså ta oss an en underbar kategori, nämligen barn. Ja, att skriva böcker för barn, det kanske man kan få för sig att det är en enkel sak, men så är det absolut inte. Det finns ett otroligt hantverk bakom varje bok. Och i juryn så hittar vi ett gäng som vi redan har sagt hej till, barn- och ungdomsexperterna. Vi har ju Marcus, Alle och Nassim. Vi får inte nog av dem, så vi säger hej en gång till. Vad barn vill lyssna på idag tänker jag är lika brett som så många barn det finns som kan lyssna. Nu kör vi barnkategori. Vad tycker du? Ja, det är mycket bilder. Alltså. Det har varit väldigt kul att lyssna på de här tre väldigt olika finalisterna. För de har liksom tre olika tänk på hur man kan berätta en historia. Mm. Är det så den ska läsas in då? Man fångar dem genom att skapa bilder i deras huvuden som är väldigt tydliga. Jag har inget svar. Va? Jag tror att det som var svårast med att hitta en vinnare var att det var tre ganska olika typer av böcker och tre olika typer av inläsningar. Ja, storyn är ju så cool. Det känns som att vi är olika typer i juryn, men vi är enade. Vad härligt. Vad härligt att ni enades till slut. Jag står här tillsammans med Nassim. Vad skulle du säga? Vad är det som skapar en riktigt bra barnbok? Mera bilder, tror jag. Mera visioner och viljan, som sagt, att vilja lyssna på den igen. Mm. Det är ju konsten då. Så helst ska en barnbok vara, eller en bok generellt tycker jag, ska vara precis lite för kort. Mm. Ah! Ja.
Min att man själv... Ja, min teori själv är ju att alltid sluta när det är som roligast. För att vilja göra igen. Och så tycker jag generellt det borde vara med allt. Okej, och därmed säger jag godnatt. Så, hej då! Nej. Ja. Okej, okej. Innan det så ska vi säga vilka de nominerade är. Vi har Handbok för superhjältar 6 utan hopp. Här har vi författare Agnes och Elias Wåhlund och uppläsare Frida Hallgren. Och vi har Fy vad äckligt, författaren Anna Hansson och uppläsare Måns Nilsson. Och slutligen, I just want to be cool, Skattjakten, säsongen som helhet. Författare Emil Beer, Joel Adolfsson och Viktor Beer. Uppläsare Emil Beer, Joel Adolfsson och Viktor Beer. En stor applåd. Nu Nassim, nu händer det. Ska jag berätta nu vem det är som vinner kategori barn, Storytel Awards 2022? Ja. Yeah. Och vinnaren är Handbok för superhjältar nummer 6. Välkommen upp på scen. Och en motivering lyder: i en fartfylld och fängslande berättelse får vi återigen stifta bekantskap med Lisa och hennes kompisar. Med spänning, nerv och perfekt ljudkuliss dirigerad av Frida Hallgrens röst får vi möjlighet att kliva in i ett mångbottnat äventyr som både väcker läslust och lyssnarglädje. Vinnare av 2022 års Storytel ljudbokspris i kategorin barn är Handbok för superhjältar. Tack. Stort, stort, stort grattis! Ja, Handbok för superhjältar, grattis! Tack. Det här är ju en enorm succé. Var det någonting man kunde så kaxigt förutse i början? Eller vad är det som pågår? Det är ju helt otroligt. Vi är superglada. Hade aldrig räknat med det här. Och vad säger du, Frida? Vad tror du att det är som gör att så otroligt många barn och unga vill ta del av den här boken bara om och om igen, alla volymerna? Alltså jag blir så glad, jag måste bara säga det. Ja, det konstigt det är, jag bara nej, det kommer inte vara. Vi har redan vunnit en gång med den här serien. Jag blir så glad. Jag skulle säga att nu i fortsättningen, alltså liksom när den fortsätter. Jag tror att det är inte bara Lisa som är superhjälte, utan hon har tagit med sina kompisar och de kan också bli superhjältar. Först var det jättestort att hon blev superhjälte, men nu kan även hennes kompisar bli det. Vilket betyder att alla barn kan bli superhjältar och ta fram sina inre krafter. Och jag tycker det är så vackert i boken, Elias. Mm. Jag tror att det är det. Och jag märker att det är någon som vill klappa. Alla vill klappa. Men vad säger du, vad vet ni om lyssnarna och såklart också läsarna, men vad vet ni om vad den här boken betyder för alla unga som faktiskt har delat? Och det är jättesvårt för mig att säga vad det betyder för andra människor, men vi vill ju försöka att dela med oss av tanken om att alla kan finna sin inre styrka. Det är ju egentligen det handlar om. Mm. Mm. Och Frida, vad säger du? Hur är det att läsa in det här? Ja, men det är så roligt eftersom det också är så... Det är så fantastisk historia, det är så fantastiska bilder. Och som Elias sa tidigare idag, det är ju liksom ett större uppdrag på något sätt att försöka få de här bilderna också levande med röst. Och vi har ju också den stora privilegiet att få jobba med ljuddesign och med Patricio Samuelsson som gör det så fantastiskt, och ljud. Och det blir ju liksom en större helhet och... Jag tycker att det är jättehäftigt att få läsa in liksom figurer. Jag älskar figurer och karaktärer. Och det är så fint att få tolka de här bilderna och få liksom skapa det tillsammans med ljudet. Skapa det här liksom extra på något sätt. Mm. Stort grattis. Jättetack. En stor applåd. Och ni får gå så. Ja, stort grattis säger vi till alla våra vinnare hittills. Det här är ju alltså Storytel Awards. Vi har delat ut 3 stycken priser. Vi har alltså 3 priser kvar och
ett utav de priserna är ju hederspriset. I de tidigare kategorierna så är det ju ni där hemma som har röstat och röstat och röstat. Men hederspriset, det är lite speciellt. Där har ni inte röstat, men det har lite utav en historia på nacken istället. Hederspriset, det går alltid till en person, ett företag eller en organisation som har gjort något alldeles särskilt för att främja ljudbokens utveckling och, väldigt viktigt, spridning. Det här priset delas ut av Synskadades stiftelse och det har gjort det sedan den här galan drog igång 2015. Och nu tar vi en närmare titt på Storytel Awards hederspris. Varje år delar Synskadade stiftelse ut ett hederspris vid Storytel Awards till en person eller organisation som har gjort en betydande insats för ljudboken i Sverige. Hederspristagaren utses av en jury bestående av sakkunniga från olika delar av bokbranschen och från Synskadade stiftelse. Förutom äran får pristagaren ett stipendium på 25 000 kronor. Och nu har det blivit dags att dela ut Synskadade stiftelses hederspris 2022. Med mig här uppe på scenen har jag Niklas Mattsson. Hur är läget med dig? Det är bara bra. Det är det. Jajamän. Det är en underbar kväll här ikväll, måste man säga. Man är fortfarande lite rusig av att vi får ses och samlas på det här sättet. Ja, men visst är det fantastiskt att det kan bli en live eller en fysisk. Det är jättebra. Ja, det är underbart. Och den här kategorin hade ju inga nominerade. Här har vi bara vinnare, en vinnare. Jag tycker vi ska ha lite spänningsmusik nu när det är dags att berätta vem som är vinnaren. Niklas, jag lämnar över till dig. Tackar, tackar. Jag tänkte nog faktiskt här att jag läser motiveringen först, om det är okej. Det går bra. Det går bra. För ett tidigt, hängivet och inspirerande intresse för ljudboken. Som en av de första prenumeranterna av Lyssnarklubbens ljudbokskassetter såg hon tidigt ljudboken som en stark bärare av litteratur. Hon har sett till att ljudböcker recenseras i tidskrifter, varit aktiv förespråkare för ljudboken i många olika sammanhang, också som uppläsare, och lyft ljudboken på ett sätt som verkat för ljudbokens framgång och spridning. Amelia Adamo. Så mycket saker i händerna nu. Tack. Var ska jag? Jag står själv. Jag är förstås otroligt hedrad och glad, och jag kan säga att jag kan inte riktigt komma ihåg exakt hur det började. Jag vet bara när det sa klick. Och det var när jag stoppade in kassetten i bilen och plötsligt så var det roligt att åka bil. Så roligt att man tog extra varv ibland, för man måste veta hur det går. Det var liksom starten på förälskelsen. Det fördjupades när jag hade med mig Per Myrberg och Gösta Berlings saga hela vägen till och från Skåne. Kärleken har då fortsatt och nu finns den till och med i sängen. För det är ju så behändigt med att ha, så att säga, hör såna poddar och allt vad det nu är. Och till mig på ett mycket enklare sätt nu så kommer hela världen. Från början var det Iris, hette det också, som hade de här kassetterna för synskadade. Och det, jag tyckte det var så supersmart att få höra en bok. Jag vet inte riktigt mer vad jag ska säga om den här kärleken. Jag kan ju säga att den har ju fått svår konkurrens nu, för det är ju väldigt mycket att välja mellan. Men man blir fantastiskt glad. Mina barnbarn lyssnar. De vill hellre lyssna än att jag ska läsa saga. Jag vet inte hur jag ska tyda det. Och man märker då att ljudet, men framförallt det viktiga är ju förstås boken. Att boken som öppnar så mycket värde. Jag ska bara kort säga också att jag kommer från förorten
och är uppvuxen i ett hem där det fanns inget tryggt ord någonstans mer än i metallarbetaren som mina föräldrar kastade så fort den kom. Den var så grå och svart. Men vad var det då som öppnade världen? Bokbussen. Det var när bokbussen kom och vi kunde låna, då kunde även en förortsunge tillgodogöra sig allt fantastiskt som finns nedskrivet och uppläst. Tack så hemskt mycket en gång till. Och sen vill jag bara lägga till en sak till. Och finns det något mer fantastiskt för en journalist än att man är lite först? Ja, en stor applåd, Amelia Adamo, ikonen Amelia Adamo får man väl säga, och många fina ord. Och nu står jag här tillsammans med Åse Eriksson som ju är Nordenchef för Storytel. Hur är läget? Ja, men alltså, det är underbart att vara här. Ja. Så mycket energi, så mycket kreativitet. Ja. Och lite blown away av Amelias tal. Ja, absolut. Eller hur? Jag tänker på ljudboken och ljudbokens liksom status i samhället. Det händer så himla mycket där. Och kanske inom kulturdebatten. Det har liksom funnits lite av en oro att ljudbokens framfart ska påverka författarna och deras skrivprocess. Och vissa kanske tycker till det sämre. Vad tänker ni på Storytel om det här? Vad säger du? Men så jag tänker att vi först och främst alltid letar efter de bästa historierna. Sen om det är en svindlande roman eller en mäktig biografi eller en ryslig spänningsbok. Det är det bredden som våra kunder vill ha. Men hur den historien berättas på bästa sätt, det vet ju självklart författaren. Mm. Men vi vet att våra lyssnare och läsare, de vill ha den där bredden. Och det är ganska fantastiskt när vi ser att under ett år så läses alla svenska titlar i tjänsten. Eller hela 99,5% från början till slut. Mm. Så att vad som helst är välkommet hos oss. Mm. Men skulle man kunna säga att det finns någon risk att ljudboken skulle kunna börja liksom utkonkurrera den vanliga boken? Nej, men jag tror att man verkligen ska se det som ett komplement. Mm. Ibland vill man ligga ner och ta det lugnt och ha en fysisk bok, och ibland är man på språng och då funkar ljudboken jättebra. Mm. Speciellt för de där tråkiga sakerna där man förvandlar lite tråkig tid till egen tid. Mm. Och komplementet är nog det bästa. Vi ska snart dela ut ett nytt pris, ett till pris här ikväll. Och det är ju i en helt ny kategori, Feel Good. Kan inte du berätta lite grann om det här? Varför har Feel Good fått en plats på galan? Ja, men alltså, Feel Good har varit så efterfrågat av våra kunder och även utav förlagen. Och särskilt när det har varit lite turbulenta tider så har vi sett ett ökat behov av att kunna drömma sig bort, ge sig ut i fantasin, få må lite bra. Så att då kändes det som självklart att Feel Good måste få en helt egen kategori. Men alltså, och vet du vad? Jag är så glad för det här. För att jag har ofta tyckt att det är svårt att hitta böcker som inte bara är hemska, sorgliga eller för den delen väldigt liksom viktiga, att man känner att den här boken måste jag läsa. Men ibland vill man bara må bra. Precis. Det kan vara lite svårt att hitta, så det är bra att den här kategorin har kommit, tycker jag också. Ja, Åse, tusen tack. En applåd för Åse Eriksson som är med oss här ikväll. Det har alltså blivit dags att dela ut ett pris i den här helt nya kategorin som alltså är Feel Good. Och Feel Good har alltid funnits där och lockat till mycket lyssning och läsning, men har inte riktigt fått ett eget utrymme, inte riktigt fått stå på egna ben. Men nu är det dags. Feel Good, alltså en roman med ett lyckligt slut och fokus på resan. Och självklart har vi ju en jury här också som består av Mr. Feel Good, Mr. Feel Good och Mrs. Feelgood. Jag pratar såklart om Pekka Heino, Stefan Holm och Sofia Iben. Riktigt bra feelgood är ju både hjärta och svärta. Jag hann redan fråga Stefan om han hade en lika tydlig 1-2-3 som jag har. Har du en tydlig 1-2-3? Vi hade våra favoriter lite grann, men det var svårt att komma överens. För när hon liksom så här, alltså verkligen så här, hon tajmar liksom så här, bo, bo, bo. Sen är det ju lite så här doping att hon läser sin egen bok.
Varför det? Vad menar du? Feelgood för mig är en stunds eskapism. Alltså en härlig berättelse med engagerande, trovärdiga karaktärer som gör en resa. Om du liksom joinar oss här bara så. Jag är inte helt... Jag håller lite, men jag kanske argumenteras. Jag är mycket nöjd med vårt beslut faktiskt. Jag kan känna att era argument var övertygande faktiskt. Jag kan gå med. Tack. Ja, och nu står jag här tillsammans med Pekka Heino ifrån jurygruppen, alltså Feelgood. Vad skulle du säga? Vad innehåller en perfekt Feelgood? Vad är den röda tråden? Du sa ju det att jo, men det är lyckligt och lycklig början och lyckligt mitten och lyckligt slut och bara med små lamm som hoppar runt och alla är glada och kära. Nej! Nej. Feelgood ska ha både hjärta och svärta. Mm. Man måste våga gå in i mörkret också. Och sen kanske sakta mot ljuset. Mm. Det är bra feelgood för mig. Okej, vi ska ta oss till det viktiga. Vi ska ta reda på vilka de nominerade är. Och där hittar vi Sista sommaren. Författare Eleonor Holmgren och uppläsare Anna-Maria Kjell. Och vi har Den saknade systern. Författare Lucinda Riley och uppläsare Gunilla Leining. Och till sist, Je m'appelle Agneta, författare Emma Hamberg och uppläsare Emma Hamberg. Då är vinnaren i kategori Feel Good, Je m'appelle Agneta, av och med Emma Hamberg. Ja, ett plus ett kan ju faktiskt bli tre och bör kanske bli det när vi pratar om just ljudböcker. För man vill ju att en riktigt bra berättelse ska lyftas ytterligare ett snäpp tack vare inläsningen. Och kanske till och med så att det känns som att hon sitter i min soffa och läser bara för mig och äger storyn. Vilket kanske är lite lättare eftersom hon har skrivit den själv. Grattis! Grattis! Stort grattis till dig, Emma. Stort grattis. Hur känns det? Ja, men grejen var att jag tyckte jag var ganska cool när jag åkte hit. Ja. Tänkte att det här river vi väl av. Sen blev jag så jävla nervös. Så nu kunde jag skulle kunna börja gråta nu. Jag känner mig alldeles, ja, det här är ju fantastiskt. Ja. Det känns som jag har vunnit något så här som Björn Borg har vunnit. Ja, det är mycket sportigt här. Du såg också hur Stefan var så här, slog på sina ben och bara och det var high five. Och nu har du också dina sportreferenser. Ja, gud, det är otroligt. Jag är så redo för allt nu. Alltså. Ja, men den här boken, den har ju faktiskt beskrivits som lite av en hyllning till medelåldern. Du är med på att den har beskrivits så? Ja, absolut. Ja. Och jag är ju glad för det eftersom det var det jag tänkte. Ja, men vad tänker du om det? En hyllning till medelåldern? Jag tänker att jag tycker det är så underbart att den här boken som handlar om en kvinna som känner sig så extremt osynlig och som om vingarna bara är fullkomligt bortdrivna. Att hennes resa från att vingarna växer ut, att färgerna kommer och att hon har blivit så älskad. Mm. Det blir jag glad för. Ja, och jag tycker också det är fantastiskt med en hyllning till medelåldern för att det allra mesta i filmväg eller serieväg och också kanske inom litteraturen, det är ju sällan det den här tiden i livet hyllas. Nej, men det är ju det som är så kul. Det är lite som ett öppet mål. Att man blir så här, hur fan kan ingen ha beskrivit det underbara med att ha så här sköna gropar i låren? Att liksom känna så här, att livet väntar fast på ett annat sätt. Alltså jag känner svärt, jag har aldrig varit mer peppad på medelåldern. Så nu, ni kommer aldrig bli av med mig. Ja, det låter helt underbart. Ett stort grattis och en stor applåd. Ja, det är helt underbart. Och vi får lära känna juryn här ikväll. Vi får lära känna våra otroliga vinnare. Men jag tänker också på alla er lyssnare. Jag nämnde ju det tidigare. Alltså 60 000 röster har ju faktiskt kommit in. Och lyssningen på ljudböcker bara ökar och ökar. Så man blir nyfiken på er där hemma. Och vi har faktiskt hittat några av er.
Jag är ganska ny i den här ljudboksvärlden, men det bästa är ju att jag kan lyssna på flera samtidigt. Ha fyra böcker igång och så välja efter humör så här. Åh, jag måste fortsätta med den där eller hur gick det för den där? Det tycker jag är så roligt. Jag lyssnar på ljudböcker för att jag är så aktiv. Har ett väldigt aktivt arbete så jag kan inte sitta still och bläddra i en bok. Jag jobbar ju som bärgare i Stockholm. Jag har gjort det sedan 1980 så jag är inne på mitt 42 år nu. Jag har ju varit med om mycket och sett mycket elände under åren. Så att det här med ljudböcker är faktiskt någonting som gör att man får en annan tankebana när man sitter och väntar på jobb. Man slipper uppleva de här traumorna igen. Spökena lämnar man inte på vägen, de följer med hem. Så det är ett bra avbräck det här med ljudböcker faktiskt. Jag lyssnar på Min mamma är en fe. Jag heter Li och jag är 8 år och jag lyssnar på ljudböcker eftersom att jag gillar historier. Jag tycker att det är så tråkigt att åka bil, men det blir mycket roligare när man lyssnar på en ljudbok. Jag brukar springa ute i naturen rätt ofta i och med att jag jobbar väldigt centralt. Och då känner jag att det kan vara väldigt skönt att komma ut ibland och få känna lite frisk luft. Jag har sprungit nästan i hela mitt liv och under de senaste åren så har jag börjat lyssna på ljudböcker medan jag springer. Ja, vi befinner oss här på Hotel At Six i Stockholm och i ett rum fullt utav finalister men också ljudboksfantaster såklart. Jag har fått ställa mig mitt här i publiken och vill höra ännu mer om idéerna kring ljudbok. Om du får välja, vad lyssnar du på då? Jag lyssnar nog på allt, framförallt när jag sitter i bilen och åker långt bort. Det är jätteskönt. Vad tänker du om det här med att ibland vill folk trilskas och säga att har man lyssnat på en bok så har man liksom inte läst boken och inte tagit till sig boken på riktigt. Vad tänker du om det? Jag är ju uppläsare, inläsare. Och det är ju att man skapar en bild och förmedlar den. Och den bilden får ju jag när jag lyssnar. Mm. Och som uppläsare, hur skulle du säga att man gör för att fånga in det här med bilden som ska förmedlas och fånga in berättelsen på bästa sätt? Man är helt inne i historien. Det är en bra historia som en bra bok oftast som jag får läsa. Ja, det är otroligt och jag älskar att få höra rösterna från våra uppläsare. För många där hemma har ju varit med och röstat och det kan ju vara mycket för att man älskar just sin uppläsare och följer böcker utifrån vem som faktiskt läser upp dem. Det är inte ovanligt att det är på det sättet. Vi ska fortsätta dela ut pris. Nästa kategori är en gigant. Vi ska ta oss till spänning. Ja, för spänning är den överlägset mest populära kategorin i ljudboksvärlden. Det är mord i stugor, på badplatser, i båtar och i trädgårdar. Och det är världar som ska räddas, det är asociala poliskommissarier som ska socialiseras. I den här kategorin så hittar vi allt ifrån action thrillers till spänningsromaner och såklart deckare. Och vi har ju vår jury. Här hittar vi Jenny Lind, Kerstin Bergman och Sören Bondesson. Och de säger så här. När det är för mycket stämning, då händer det fan aldrig någonting. Det som stack ut var att det var stämningen, miljön och att det är spännande att följa karaktärerna. Jag skulle nog säga att jag inte alls varit så strukturerad som du har varit. En bra deckare ska ju ha ett tydligt driv, det ska vara spännande, det ska finnas gestalter som man engagerar sig i och bryr sig om. Klassisk romanläsare i den bemärkelsen att jag är mer av en språkmänniska, så det är någonting som spelar stor roll. Nej, men då börjar vi väl bli klara. Det låter som vi är ganska överens, va? Ja, vi är överens. Ja. Jag känner mig säker och nöjd.
Ja, kategorin är spänning. Jag säger varmt välkommen upp här på scen till Kerstin Bergman. Hur har arbetet gått, juryarbetet? Det har varit väldigt roligt. Vi hade ju tre väldigt olika böcker i år som är nominerade. Mm. Så vi hade väldigt spännande diskussioner och så det var roligt. Men i alla de här filmerna känns det ändå som att alla jurygrupper och alla ni är väldigt mycket överens. Alltså har de klippt bort allt tjafs? Ja, nej, alltså vi hade nog inte så mycket tjafs i år. Utan vi var nog väldigt överens redan från början. Men vi pratade väldigt länge ändå om alla böckerna och det var spännande. Mm. Du ska snart få berätta vem som har vunnit, men vi börjar med de nominerade. Och där hittar vi Ghettobröder, författaren Sami Jiril och uppläsaren Jonas Malmsjö. Och vi har Fädernas missgärningar, författare Åsa Larsson och uppläsare Åsa Larsson. Och slutligen 419 timmar, författare Dag Örlund och uppläsare Stefan Sauk. Kerstin får sprätta kuvertet. Ja, och i kategorin spänning så är årets vinnare Fädernas missgärningar, inläst och skriven av Åsa Larsson. Motiveringen då. Språket präglas av musikalisk exakthet. Karaktärerna är fint gestaltade och dialogerna trovärdiga. Den stämningsfyllda berättelsen utspelar sig i en mångbottnad och intressant trakt. Inläsningen är väl anpassad till såväl miljön som berättandets särart och bidrar därigenom till att skapa en helgjuten läsupplevelse. Så grattis till Åsa Larsson. Grattis. Och Åsa är ju tyvärr inte här på plats, men hon har skickat en hälsning. Det känns väldigt läskigt att läsa in sin egen bok. Men författaren står ändå sin text nära på ett alldeles särskilt sätt. Och ibland kan författarens läsningar vara fantastiska att lyssna på. Så därför är jag så vansinnigt glad och stolt och tacksam över att jag har fått Storytel Awards pris. Tack ni som röstade och tack juryn. Tack. Stort grattis till Åsa Larsson och tack till Kerstin. Nu har vi kommit fram till kvällens sista pris. Vi ska ta oss an kategorin årets roman. Ja. Ja, romanen. Vad vore vi utan alla dessa romaner? Utan alla dessa berättelser och grundpelare som har blåst liv i de mest fantastiska livsöden, tankar och idéer. Vi har en jury för det här priset och där hittar vi Tara Moshishi, Kerstin Särnö och Jonas Eklöf. Och de har vi här. En bra roman och en bra inläsning blir något mer. Jag heter Kerstin Särnö och jag är en av jurydeltagarna i romanklassen. Det är otroligt starka scener liksom, som jag nästan ryser när jag återberättar. Och det blev inte fullt så enkelt och det var väldigt roligt. Jag tänker att med språk, när man lyssnar på det så här, det är lite som med ABBA. En bra roman i ljudboksform är en berättelse som inläst på ett sätt så att man inte ens tänker på att det är en inläsning. Utan att det bara liksom sjunger i öronen. Vi sätter betyg på det på inläsaren men på berättelsen. Romanen språk 6 och inläsaren 7. Även om vi hade väldigt bra diskussioner och det långt ifrån var självklart så tycker jag att vi har enats om en mycket värdig vinnare. Varmt välkommen upp Kerstin Särnö ifrån juryn alltså. Och du kan väl få berätta lite mer om hur ni i juryn har resonerat när ni tog fram vinnaren i kategori roman.
Ja, hur vi resonerade och hur länge framför allt. Mm. För vi satt väldigt länge. Vi hade olika infallsvinklar. Vi pratade mycket om vad är det vi ska belöna. Vad är det som är viktigt? Mm. Och vi hade lite olika perspektiv. Och vi satt så länge att det var en fredag eftermiddag att de filmarna som gjorde synkarna, de kom till slut och sa till oss, nu får ni sluta. Vi vill hemma fredagsmys. Och det var faktiskt så efter 2 timmars diskussioner. Ja. Så då tog vi en sista runda och så var vi helt överens. Ja. Men kan inte du säga någonting då? Och då får du ju representera juryn, även om jag fattar att ni tycker lite olika. Men det är ju väldigt intressant det här med, vad är det som gör en roman till den bästa? Vad säger du om det? Jag kan inte intellektualisera det. Det är en känsloupplevelse för mig. Jag är inte litteraturvetare, jag är bokredaktör, bokskribent. Det är en känsla av närvaro, en känsla av att möta riktiga människor. En känsla att få kliva in i andra människors liv och vara där. Medmänsklighet. Mm. Och det har vinnaren gjort. Det har vinnaren gjort. Men det har ju faktiskt alla finalisterna också gjort. Och vi ska läsa upp vilka som är nominerade. Där hittar vi Löpa varg, författare Kerstin Ekman och uppläst utav Lennart Jäger. Och vi har Räkna hjärtslag, författare Katarina Widholm och uppläsare Katarina Everlöv. Och slutligen Ett lyckligare år, författare Jonas Gardell och uppläst utav Jonas Gardell. Och nu har det blivit dags att dela ut pris i den allra sista kategorin. Varsågod och sprätta kuvertet. Vinnare i årets Storytel Awards romanklassen är Kerstin Ekman, Löpa varg. Motivering. Det är som att sitta runt lägerelden och höra berättelsen om liv och död. Som om orden växer organiskt ur inläsarens mun och att texten skapas medan han läser. Romanens täthet och språkliga rytm tas tillvara av inläsaren och ger en stark närvaro. Vi är på plats i skogen, ser djuren och får uppleva alltings förgänglighet. Men också livslång kärlek byggd på respekt och kryddad med en stillsam humor. En alltigenom fantastisk roman som förädlas av en tonsäker inläsning. Mm. Ska jag ta den? Ja. Ja, Kerstin kunde ju tyvärr inte vara emot. Ja, du fick du ta emot priset. Men vi har Lennart Jäkel med oss på en länk. Stort, stort grattis. En applåd för vår uppläsare. Ja, och vi ska faktiskt börja med att säga hej till Lennart och sen ska vi läsa upp ett meddelande från Kerstin. Men Lennart, hur känns det att ta emot det här priset? Ja, det är ju jätteroligt. Verkligen en ära. Jag är så stolt. Jag vill göra er uppmärksamma på en sak också, att vi är faktiskt 3 stycken vinnare här idag från Hornstull. Nämligen Amelia och Frida och jag bor inom 100 meters omkrets. Så vi kan träffas på Dello Sport och ta en kaffe i veckan. Ja, de skriker ja. De skriker ja. Är det i Hornstull du befinner dig just nu, eller? Kanske. Nej då. Nej? Jag är på semester uppe i fjällen. Ja, ja. Men vi hörde så fint i motiveringen här hur det lät som att orden kommer så otroligt naturligt för dig när du tar i an den här berättelsen. Vad betyder boken för dig? Ja, när orden kommer naturligt så kan det ju också bero på att det är en fantastisk författare som jag fick då läsa. Det, och då blir allting väldigt mycket lättare, måste jag säga. Mm. Kerstin är ju inte här ikväll, men hon har faktiskt skickat ett telegram som jag ska få läsa upp. Förr i världen läste man inte böcker tyst för sig själv. Kringvandrande uppläsare eller rent av sångare föredrog både Iliaden och Odysseen för en spänningshungrig publik. Rapsoder kallas det. De kunde de här långa epos utan till. Tro inte att Cicero satt tyst och ensam i någon av sina villor och läste filosofi i en bokrulle. Han hade en slav som läste högt för honom.
Sveriges första riktigt rafflande men samtidigt höglitterära riddarromaner lästes högt vid drottning Eufemias hov i Norge. De hade översatts av en lärd klerk som kunde tyska. Det var på 1300-talet då norskan och svenskan ännu var gemensamma i skriftspråket. Storytells affärsidé är alltså mycket gammal. Och mycket bra. Jag känner glädje när mina romaner blir inlästa som ljudböcker. Det sägs att långtradarchaufförer lyssnar på inlästa romaner, kanske mer rafflande än mina nu för tiden. Och självklart blir jag mycket glad att få ett fint pris för boken Löpa varg, tolkad och inläst av en framstående skådespelare som Lennart Jäkel. Det tackar jag varmt för, både inläsningen och priset, från Kerstin Ekman. Stort grattis och tusen tack. Och det här, det var alla våra vinnare för ikväll. Och tusen tack till dig som har tittat. Vem vet, kanske är du en av de många som har röstat och kanske att du har fått se din favorit gå upp och vinna pris här ikväll. Eller så har du hittat en ny bok som du är helt redo att ta dig an efter att vi har sagt hej då här ikväll. Det har i alla fall jag gjort. Så fortsätt lyssna, fortsätt engagera dig, så hörs vi snart igen. Så från oss, trevlig kväll!